Johan Deremar, hur ser byggprognosen ut för resten av året och 2012? Ja, nu ser vi ju själva byggandet i år kommer fortfarande bli starkt. För vi hade ju en väldigt stark återhämtning i svensk ekonomi. Men det vi ser framför oss är att det kommer ske en rejäl avmattning. Framförallt de globala tillväxtutsikterna har ju drastiskt sänkt. Så ett exportberoende land som Sverige kommer självklart bli väldigt påverkad av detta. Byggandet som kom igång ganska sent, i fjol så började det öka, men det är först i år den här effekten har kommit och den kommer fortfarande bestå. Men nästa år kommer byggandet också känna av den här internationella konjunkturavmattningen, och det är framförallt de mer konjunkturkänsliga delarna då, exempelvis bostadsbyggandet, som kommer påverkas mest. Hur ser det ut för branschens olika delsektorer? Bostadsbyggandet ser vi nu kommer minska här. Det börjar mattas av rejält under hösten, och under nästa år så kommer bostadsbyggandet att minska. Även lika så ombyggnadsinvesteringarna, som har haft en väldigt stark utveckling på grund av, eller tack vare ska jag säga, rotavdraget. Men i och med hushållens allt större pessimism så kommer den här renoveringsgiven avta. Men det som istället då håller emot, som är rätt glädjande, det är lokalbyggandet, framförallt det offentliga lokalbyggandet. Det är väldigt mycket stora vårdprojekt runt om i landet, till exempel Nya Karolinska Solna, som ger en stor investeringseffekt. Likaså kommer anläggningsinvesteringarna hålla emot. Där till exempel hjälper regeringens nya infrastrukturpaket om 5 miljarder kommer stötta utvecklingen. Så att lokaler och anläggningar håller emot, fast bostadsbyggandet kommer istället minska. På arbetsmarknadssidan, hur ser det ut där? Jo, arbetsmarknaden ser fortfarande ut att hålla emot. Det har ju varit en väldigt stark sysselsättningstillväxt, framförallt i början av året. Den mattas ju av nu under hösten, men även under nästa år. Vi får en positiv tillväxt, och i och med att byggkonjunkturen relativt sett ändå håller emot sett till den stora avmattningen, så kommer arbetsmarknaden se fortfarande ljus ut, men det blir inte lika stark sysselsättningstillväxt som vi tidigare såg. Men den kommer ändå bli bra, och utsikterna ser fortsatt ljusa ut. Det kommer att gå och få jobb inom bygg. Hur stor osäkerhet är det nu i en sån här prognos i dessa tider? I dessa tider är det såklart en extremt stor osäkerhet. Vi vet ju inte riktigt vad som kommer hända med Grekland, och det vi lärde oss av finanskrisen så kan förloppet gå otroligt fort. Och när det väl händer något så kommer det, framförallt på bostadssidan, det är där det är väldigt, väldigt känsligt. Och lokala anläggningar, det är ändå det offentliga byggandet som håller emot, och det är ju mer konjunkturokänsligt. Men bostäder är en stor del av de totala bygginvesteringarna, och skulle oron utvecklas till en ren kris, så kommer bostadssidan sjunka drastiskt, och det kommer ju slå hårt på de totala bygginvesteringarna.